då var vi vid Tranås Energis anläggning i Forsnäs. Vi stod här för cirka ett år sedan och pratade om att vi hade fått ett tillstånd från Mark- och miljödomstolen att bygga en fiskväg förbi vår kraftverksdamm här. Och nu, lite mer ett år senare, så finns fiskvägen färdig här. Det här är en åtgärd som gör att hindret är borta. Det har varit ett hinder i minst 100 år. Kraftstationen byggdes 1918 och nu har vi fria fiskvägar förbi här. Vi kan se här nu i intaget från sjön och just nu ett relativt litet flöde då, tack vare att sjön för tillfället är låg eftersom vi har haft väldigt lite nederbörd i sommar. Här kommer att fylla på varefter det kommer nederbörd och vattennivån kommer att stiga med ungefär 20-30 cm.